Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Ogriam. Jag ska gå igenom den tredje delen av tredje avsnittet av Matte 3D CVUX i Matematik 5000. Det handlar om potenser. Men det här är bara repetition av vad ni har gått igenom i kapitel 2 i Matte 2B och Matte 2B CVUX. Så jag tänker inte gå igenom alla potenslagar, men däremot jag har lagt mina genomgångar i Matte 2B och Matte 2B CVUX i samma spellista. Så leta efter kanske spellista som den här filmen ingår, så ser du den. Genomgången. Men däremot så jag går igenom fortfarande alla exempel. Och försöka förklara hur man tänker. Så 11.41 ska jag börja. Och i A så står det så här. 3 upphöjt till negativ 2. Och ni har en log som säger så här. A upphöjt till negativ 1 är lika med 1 dividerat med A. Så alla som har negativa går blir nämnaren istället. Så vi har negativ där, så det betyder vi har en dividerat med 3 upphöjt till 2, alltså 1 där nu då. Det betyder här nu är att när basen blir nämnaren, så exponenten blir positiv. Och då kan man förklara den här att det blir en niondel istället då. Vi tittar på B. 10 upphöjt till negativ 1 adderar med 10 upphöjt till negativ 2. Många elever vill förvirra på den här, men kom ihåg att det är addition, så ni kan inte addera exponenterna. Men vad ni kan göra är att ni kan omvandla var för sig. Det här är en tiondel. Upphöjt till 1 om ni vill. Det är också okej att svara på det sättet. En dividerat med 10 upphöjt till 2 som vi har gjort i A då. Och då har vi en tiondel adderad med en hundradel. Så om jag förlänger den här med 10 så har jag också 100. Så har jag 11 då. 10 plus 1 är 11 hundradelar. Eller 0,11 om ni vill skriva det i decimal. Därför det här är en tiondel, det här är 0,10, det här är 0,01. Så blir det 0,11. Ska vi titta på C. C. Där vi där. 10 multiplicerar med 1,02 upphöjt till 0. Och vi vet att det vilket tal som helst upphöjt till 0 är hela tiden lika med 1. Så det här måste vara 10 bara då. Därför multiplicerar med 1 om man vill. Så det blir 10. D. Ser vi med D. 4 upphöjt till 5 dividerat med 2 upphöjt till 7. Vi har en log som säger så här, x upphöjt a upphöjt till x dividerat med a upphöjt till y. Så tar vi a upphöjt till x minus y. Men vi har inte samma bas här som ni ser här. Men det kan jag göra det. Jag kan göra så här, 2 upphöjt till 2. Nu har jag den. Upphöjt till 5. Dividerat med 2 upphöjt till 7. Nu har jag samma. Jag ska bara förenkla. Vi har en log som jag säger så här, a upphöjt till x upphöjt till y. Så tar man a upphöjt till x multiplicerar med y. Så vi gör exakt samma med vår täljare. Så har vi 2 upphöjt till 2 multiplicerar med 5. Dividerar med 2 upphöjt till 7. Nu kan vi använda den här logen då. Så har vi 2 upphöjt till 10. Så tar jag med 7. Så har vi 2 upphöjt till 3.
Eller 8 om ni vill. Ska vi titta på 11.42 då. 11. Oj, vad har hänt nu igen? 11.42. Bra, nu funkar det. Förenkla med potenslagarna så ska vi titta på A. Så vi har 2 upphöjt till, 2x upphöjt till 4 tredjedelar. Multiplicera med x upphöjt till negativ en tredjedel. Det var det, va? Ja. Och då kan vi säga att vi har en lag som säger så här. A upphöjt till x multiplicerar med a upphöjt till y. Så adderar vi exponenterna plus y. Vi ska göra med den här. Så har vi x upphöjt till 4 tredjedelar. Adderar med. Vi har negativ en tredjedel. Eller exakt samma sak. Att vi subtraherar. Upphöjt till 4 minus 1 blir 3. Dividerar med 3. Så vårt svar bara 2x. Vi har, jag kan ta b. Ser b nu då. Ja. X upphöjt till 0,5. Dividerat med. X upphöjt till negativ 1,5. Negativ 1,5. Så har vi samma bas. Så kan vi använda den här nu då. A upphöjt till x dividerat med a upphöjt till y. Då tar vi skillnaden mellan dem. Så har vi x upphöjt till 0,5. Subtraherar med negativ 1,5. Då har vi x upphöjt till 0,5 plus 1,5. Det blir 2. Så har vi x upphöjt till 2. Ska vi titta på C? Eller kan, ja, vi kan göra kanske. Nej, vi tar det här. C. B upphöjt till negativ 3 upphöjt till negativ 2. Och vi har som sagt A upphöjt till X upphöjt till Y. Så multiplicerar vi exponenterna. Så vi har b upphöjt till negativ 3. Multiplicerar med negativ 2. Så har vi b upphöjt till positiv 6. Den här gången istället. Nu ska vi titta på d. D är 3. X upphöjt till 2. Då har vi a, b upphöjt till x till exempel, så har vi a upphöjt till x, b upphöjt till x betyder det. Så det betyder den här också är 3 upphöjt till 2, x upphöjt till 2. Så har vi 9 x upphöjt till 2. E. Vi har negativ 3, e upphöjt till 4, e kvadrat. Det är exakt samma som vi har gjort innan. Så vi har negativ 3 i kvadrat. I upphöjt till 4 upphöjt till 2. Så har vi 9 i upphöjt till 8. F. F är 3. A dividerat med B. Upphöjt till 2. Vi har en lag som säger så här. Där borta. Ja. Inte så bra. Så A dividerar med B i parentes upphöjt till X är samma sak som A upphöjt till X dividerar med B upphöjt till X. Vi kan använda den. Så vi har 3a i kvadrat. Jag gör så. Dividerat med b i kvadrat. Så vi måste ha 9a upphöjt till 2. Dividerat med b upphöjt till 2. Så det finns en till. En till exempel. 11.43 så det är.
Så här, bryt ut 2 upphöjt till x ur 2 upphöjt till x plus 7 minus 2 upphöjt till x. Så ska vi titta. 2 upphöjt till x är där med 7. Så där med 2 upphöjt till x. Vi har en som säger så här. A upphöjt till x multiplicerar med a upphöjt till y. Är lika med a upphöjt till x plus y. Det är exakt samma som har hänt här. Det betyder den här 2 upphöjt till x multiplicerar med 2 upphöjt till h. Dividerar med 2 upphöjt till x. Gemensam faktor är den och den. Så har vi 2 upphöjt till x. I parentes, utanför parentes, som det första är 2 upphöjt till h minus 1 då. Därför den här är 2 upphöjt till x multiplicerar med 1. Egentligen. Mm. Så i min nästa video så går jag igenom 11.44 upp till 11.59 tror jag. Den här. Ja, 11.59 innan jag går igenom till kvadraträtter. Så vi ses då.